Precis här satte sig president Putin bakom ratten på en lastbil och körde upp för den här bron. Det var nämligen hans sätt att inviga den här nya Krimbron. Den byggdes på rekordtid på 3 år. Den kostade 30 miljarder att bygga, kronor alltså. Och den är längst i Europa, nästan 2 mil. Det är очень важен. Мы же как город Керчь, понимаете, как сказать грубым словом, мы в стороне, ну как аппендицит, понимаете, были в стороне. Всё, София, только руку тут давай. På Ukraina-tiden var Kerch en missgynnad, underutvecklad stad. Med bron blev Kerch den första orten för den som kom från det ryska fastlandet över bron. Optimism föddes här. Вы сами видите, какая, ну это только сильная страна может построить такое сооружение грандиозное, ну так ведь. Только сильная страна, конечно, Россия. Bron skär av sundet mellan Svarta havet och Azovska sjön. Men miljörörelsen säger att myndigheterna hindrar alla försök att dokumentera effekterna av avskurna havsströmmar. Our organization doesn't have any possibilities to have public control on this bridge. Men de boende på Östra Krim är imponerade av president Putins charmoffensiv mot de ukrainare som gjordes till ryssar. Да, пришла Россия, мамочки, нам Путин дал всё. Обратил внимание на этих, как мы уже пенсионеров. Дал нам бесплатные автобусы. Прекрасная эта пенсию дал хорошую. В магазинах всё есть. Свобода, пожалуйста.